hallå. Hej. Oh. Dagen startar i kaos, kan man säga. Men jag glömde minneskortet, så det är därför vi blev lite bråttom. Nej, men det var inte bråttom. Ganska bråttom. Men sa vi kom efter två. Ja, nu blev det efter två. Och nu är klockan 21. Oj, nu blev det 21. 21 över två. Och vi är på väg till Björn Borg och deras kontor. Nu har vi kommit fram till Björn Borg och det här blir väl spännande. Nu ska vi in här genom porten. Shit, det här är deras huvudkontor. Jag vet inte om man får filma här, så vi... Nej, vi måste fråga först. Vi lägger ner och så kommer vi upp sen. Welcome, please use the doorbell. Okej, det där gick jättebra. De är ju hur trevliga som helst. Och nu ska vi iväg och klättra. Och vi ska inte klättra med vem som helst, utan vi ska klättra med en av Spider-teamet. Ja! Vi ska klättra med Fanny Josefin, eller Instagram i beskrivningen. Där. Hon är ett monster i styrka. Vi kommer åka på stryk! Ja. Hur duktig är hon på att klättra då? Nej, det kommer vi få se. Ja, vi får se om vår teknik kan väga upp. Då är vi nere i underjorden igen. Och nu ska vi till Erik och hämta hans pappa, där vi var igår. Och detta ligger i Södermalm. Får man gå igenom nu? Ja, nu får du gå igenom. Mitt dygn är tillbaka, nu är jag pigg. Jag tror att du inte alls är pigg. För på mötet så höll du på att somna. Nej, jag kanske inte var den mest aktiva. Hur känner du sen? Du får upp den. På... Men du bara... Så. Det är ganska roligt att hamna tillbaka. För det är här, det är liksom härifrån vi härstammar, Erik. Det här från vi härstammar under jorden. Nej, vid tunnelbanorna. Vi är ju faktiskt ute. Vi härstammar inte från Stockholm. Nej, vi härstammar ju från Saltsjöbaden, men jag menar, jag har ju tillbringat mer tid här. Gud, det här än i Åre eller Saltsjöbaden. Ja. Men vi vet ju fort, jag vet fortfarande inte var röda linjen går eller blåa. Jag vet bara gröna. Det går till Oscar och tillbaka. Oj, oj, oj. Nu är vi på Götgatan igen, Erik. Det här är din gata. Det är min gata. Det enda jag gör är igår och du springer konstigt framför. Så, nu är du välkomna hem. Äntligen hem. Det är jätteskönt. Nu är klassnurrar vi till klättringen. Laboom, vi är här och jag är pigg och fresh. Och Oskar, du är också pigg och fresh. Ja. Så nu ska vi väl hitta Fanny och klättra lite. Nu har vi funnit henne. Fanny är här. Ja, hej. Vad ska vi göra nu? Klättra. Okej, Erik, vi kör en gammal klassik. Vi utmanar varandra. Okay, du gör den och så gör jag den. Och så gör jag en och så gör du. Okej, okay, vi börjar här. Jag ska Fanny också vara med på det då? Ja, vi tvingar Fanny vara med. Ja, vi börjar här. Jag kan inte riktigt. Det är fortfarande ont. Vi har en utmaning. Den röda. Yes. Nu ser vi Fanny uppe på väggen. Ja, där ja. Oj. Nej! Ja, hur är det? Boom! Jag tyckte den var ganska tungt grepp, det där. Ja, det var långt att gå med här. Okej, nu ska jag hitta något nästa gång. Ja. Kör nummer två. Kom igen, snyggt! Piece of cake. Såg enkelt ut. Jag är så feg att trilla ner eftersom min fot... Jaha. Alltså den var av. Ja, men fortfarande jag är rädd. Ja. Att jag inte vill trilla ner på den. Ja. Jag har ju dragit mitt ledband här. Ja. Är det muskelträning nu? Ja, nu är det muskelträning. Jävlar vad fort det gick. Det är ganska bra liksom speed på i mitten.
Ja. Boom. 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 Ja, sista du. Boom. Åh, en höger. Ska jag också testa. Kom igen då, Erik. Blått eller gult? Gul är det här. Kör blå. Jaha. Var det bra gjort det? Riktigt bra gjort. jag vill göra den röda. Men gud. Jag tycker det är jobbigt när man inte får något flow. All right. Nu är det en ny. Ännu tyngre. Röd. Det är svårare än blå. Den ligger här under i taket. Ja, men den är cool. Den är många långa. Jag tror inte. Det är svårare att göra fort. Satan, det är jättetungt ju. Okej. Nu är han där, det är problemet. Nej! Där ja! Boom! Åh, jag ser mig så trött nu! Va? Gick du? Ja, det gick, men det var knappt alltså. Erik, it's your time to shine. Okej, okay, är det här snart? Okej, är vi här? Ja. The last one. Boom. Easy peasy. Snyggt. Det är bara svinget där, va? Okej. Okay. Nu. Nu är det ögonblicket vi alla har väntat på. Kommer Fanny klara den blåa leden? Smärtorna, Berkeley. Nej, gick inte. Åh, oh, jävlar! Där, bara svunga upp! Ja! Snyggt! Boom, boom! Tack! Du måste ju klättra typ dubbel, alltså dubbla hastigheten nu än förut. Ja, jag satsar ju nu. Nu skulle jag klara den. Det känns som att det gäller mycket att bestämma sig i klättring. Ja. Bara kör. Men nu så hängde jag inte en sekund i onödan. Och sen var det du sa, att lyfta lite åt sidan för att matcha upp. Vad är det för grad? Va? Vad är det för grad? Den är 6. Vad är du, Erik? Kan inte tänka efter? Ja, men då börjar vi avrunda den här klättringssessionen. Ja, så ska vi hem. Jag ska till pappa. Och jag ska till hemmet jag bor. Ja. Ska du fortsätta? Ja. Nej, du kommer inte hem. Varför? Det är röda linjen. Du måste ta gröna linjen. Just det. Smart. Nej. Smart är det. Det är... Ska ni... Nästa bit. Ja, okej. Hej då! Oj, oj, oj. Nu börjar den här jetlagen slå till igen. Man blir som ett dås i huvudet. Så nu ska jag bara springa hem och så ska jag äta massa mat. Go, go.
Let's go home like we're a blum-spong-tong. Patong-ka-bang-ga-dong-ba-song-bong. De verkar gått och lagt sig. Då vill jag bara säga grymt stort tack för att ni kollade idag. Glöm inte att prenumerera och gilla och kommentera snällt. Så syns vi imorgon. Hej då!